God morgon från Pretodesken. Det är torsdagen 20 april. Här är Alexander Vilval, analytiker på Preto. Eh, vi kan konstatera att det var ganska flatt i USA igår. Det är starkt financials. Eh, men Nu ser det väl ut att indikera lite mer vad gäller USA. Japan är lite blandat. Eh, på morgonen så har vi bland annat talat om SCA inför rapporten. Och Det vi kan konstatera är ju att deras underliggande industriella marknader är svaga under press. Eh, vi ser massapriser som sjunker. Det har varit framförallt en svag trävarumarknad också. Men eh, Priserna kanske har bottnat där, men samtidigt är väl volymerna rätt svaga. Eh, även vad gäller papper och förpackningar så är det en svagare marknad. Så att vi räknar med en, en rejäl resultatförsvagning i Q1 då för SCA jämfört med förra året och eh, är försiktigt inställda till aktien. Vad gäller sektorn i stort, om vi även till in SCTD så är väl det vår favorit. De tjänar ju på eh, svagare masspriser och eh, stigande eh, konsumentpriser egentligen då för alla deras typer av hygienartiklar. Eh, nu på morgonen precis så kom även en som är en vinstvarning, eller det är en guidningsförändring för helåret 2023. De har tidigare sagt att de räknar med ett försämrat underliggande rörelseresultat för helåret 2023 som då skulle vara någonstans mellan 25 och 50 procent sämre än 2022. Nu, och då menar man på att det är svagare. Nu säger man att det är signifikant svagare och det betyder att det är mer än en 50 försämring då av resultatet som de räknar med för helåret. Man kan notera att konsensus låg på en försvagning på 37 så att det kommer att trigga lite nya justeringar av estimaten för helåret. Samtidigt så bör det inte vara någon jättestor överraskning att marknaderna är svaga för de här bolagen så att vi får väl se hur det påverkar aktien. Men vi eh, räknar med svagt resultat för SCA i Q3 och Stora Så bekräftar att eh, de svagare marknaderna slår på resultatutveckling det så lämnar jag över till Stefan Wård. Yes, kort kommentar först på Volvo som kommer in med en väldigt stark rapport, slår på ebit med 40 procent över förväntan och pre-announced sales kommer även den in starkare än, än vad marknaden låg på, 10% över, över marknaden. Man har en ordervolymsökning på, på trucks på 32%, vilket är marknaden låg på 17% ökning där, så det är också signifikant starkare, man höjer outlooken för, för volymer av heavy trucks till 320 000 units från tidigare 300 000 units. Så en rakt igenom stark rapport från Volvo. Där har vi en köprekommendation och en riktkurs på 230 och det här är ju då supportive av det. Sen lite kommentarer på Kinnevik, som kom i rapport också nu på morgonen. Man får en tillväxt i navet för första gången på sex kvartal, så det är ju positivt. 5 upp. Det är drivet av utveckling i de listade tillgångarna till, till största del, men även de olistade tillgångarna ökas eh, marginellt. Och eh, i de olistade tillgångarna är det Village D och Cityblock som tillsammans står för 27 procent av de olistade innehaven eh, som, som stiger i värde. Och de här tillgångarna ser vi som potentiella avyttringar under kommande 12 månader. Och det skulle kunna generera ett, <coughs> ett in, Alltså ytterligare cashinflöde på, på drygt 8 miljarder. Och om man tittar på, en av styrkorna i Kinnevik är ju nettokassan som är på 10,5 miljarder vid utgången utav, av Q1. Och ser man till den totala likviditeten så uppgår den till 24 miljarder där 15 miljarder är, är, är kassa, alltså available cash och sen har man faciliteter på 8,6. Så Kinnevik är ju en extremt stark finansiell position de har en bra portfölj och vi ser att de kommer att hålla en hög investeringstakt i, inom framförallt healthcare och climate tech segmenten, vilket vi tycker är intressant. Så gillar man tillväxt så är Kinneviken en, en spännande tillgång och man behöver inte oroa sig för den finansiella risken i det bolaget, utan de kan, kan tugga på och leta intressanta investeringar lite oberoende av vilket marknadsklimat vi befinner oss i och det tycker vi är intressant med tanke på att vi tror att det kommer vara lite tuffare kreditmarknader generellt då, då kommer Kinnevik ha ett competitive advantage i det perspektivet. Kinnevik har vi en köprekommendation på med en riktkurs på 205 kronor. Tittar man på rabatt så på det justerade navet då med de nya rapporterade siffrorna och de senaste marknadspriserna, så handlas bolaget till en rabatt på 20 vilket är Ja, väldigt högt om man ser till den starka finansiella profilen, tycker vi. Härligt. Då tackar jag för det och önskar en fortsatt trevlig torsdag. Hej!